Okej. Den här kuppen. Den så här gör man ju. De är så här. Men nu ska vi lära dig den här. Så klapp, klapp. Då blir det klapp, klapp. Och så tar du klapp, klapp, klapp. Ner, 1, 2, 3. Klapp, klapp, 1, 2, 3. Då har vi gjort 1 steg. Då kommer det sen, då ska vi göra, då blir det så här klapp, klapp. Upp. Då lyfter du på din kupp, det här paket. Då blir det så här. Så ner den. Sen så klappar du. Då blir det här steget, det blir upp. Ta upp och ner. Och så upp, ner. Och klapp. Då blir det så här. Oj. Oj. Jag ska bara kolla. Det blir, nu är det så här. Så ska du ta upp den så här från sidan. Du tar den så här. Så upp, in i handen och ner. Så här på sidan. Sen tar du och ner så. Och sen handen där. Blir så här. Oj! Ja. Nej, det är så här. Oj. Oj, vänta. Jag ska bara kolla. Jag bara tar på bort lite grann. Oj. Så, då börjar man om. Oj. Oj då. Men det blir så. Alltså du tar klapp, klapp, ner, ner, ner. Ja, klapp, klapp, ner, ner, ner. Klapp, ner, ner, ner. Klapp, ta upp och ner. Klapp, ta den handen ner och vänd. Och sen. Jag går för snabbt. Så. Det är det och vi kan väl nöja oss med det då. Och vet ni att det är så själva det kuppen går. Och då kör man ju bara flera gånger va.